Så där då allihopa, varmt välkomna heter det till Spelcash Champions League magasin. Vi tänkte gå igenom de fyra åttondelsfinalerna som spelas imorgon tisdag och nästkommande dag onsdag. Och det känns väldigt betryggande att ha med mig, ja, jag får väl utnämna till vår Champions League-expert Axel Andersson. Välkommen Axel. Tack Oliver, kul att vara här och kul med slutspel framförallt. Även om gruppspel tar sin charm så är det ändå slutspelet man lite grann lever för. Så det är otroligt kul att vi är inne i den här fasen. Exakt, vi har ju, jag tycker vi har fyra spännande matcher. Vi har väl valt att rikta lite mer fokus på de stora matcherna. Men jag tänker vi spiller ingen mjölk här. Utan vi kommer hålla ganska kort och koncist och köra igång direkt. Och jag lämnar över ordet till dig Axel. Och Manchester City mot Leipzig, där vi har ett 1-1 resultat från den första omgången. Mm, exakt. Och det första vi kan konstatera är att Manchester City har en trupp som är, den är hel. Guardiola kan välja exakt vad han vill till den här matchen. Det finns inte en skadad spelare. Det ska bli väldigt spännande att se vad han skickar ut. Det har varit lite tombola länge nu med vad han skickar ut för elvet. Men Kevin De Bruyne satt på bänken sist mot Palace i ligan. Han kom ju på chansen. Haaland kommer vi få se. Jag tror att vi kommer få se bästa tänkbara lag av City som verkligen vill vinna Champions League. Jag tror de hellre tar det i en Premier League faktiskt. Och de spelade 1-1 i första mötet, men det var ju två helt olika halvlekar. City gick ut och dominerade i första halvleken, hade en 1-0-ledning. Det kändes nästan som dubbelmötet var slut. Sen valde man av någon konstig anledning att bara helt släppa initiativet. Det var inte direkt så att Leipzig spelade sig in i matchen, utan mer att City släppte in dem i matchen. Så tyskarna kvitterade till 1-1 och det var ju faktiskt inte orättvist så som det såg ut i andra halvlek. Leipzig har några skador, de har en Kunku borta, den stora målskytten. Gulacsi, målvakten, fortfarande borta. Chaverslager på mittfältet. Lite tunga skador, de har dåligt borta facit. Jag har en ganska tydlig känsla av att City bara löser det här. De slaktar inte på samma sätt längre som de gjorde ett tag. Men jag tror verkligen det här är en match där de bara kommer gå ut och vinna. Och jag tror de kommer lösa minst 1,5 här till 2,04 har jag spelat den. Jag såg att de droppar lite. Men jag tror att de löser det. Jag är otroligt tunga på hemmaplan också. De har bara mött Newcastle, Arsenal, Tottenham, Chelsea hemma 2023 och vunnit allihopa. Så jag tror att man bara slår Leipzig här med minst 2 bollar och går vidare. Ja, det är ingen dum take. Det är väl två lag som, ja, City har ju alltid varit efter ligan, efter Arsenal. Och Leipzig var ju med i toppen ett bra tag, men nu har man halkat lite efter. 7 poäng efter Bayern, så ligatiteln känns ju körd. Men det är ju otroligt jämnt i Bundesliga år. Så att man ligger på Europaplats. Så att det finns även mycket att spela för där. Men jag är väl inte den som sätter mig emot City-dominans i den här matchen. Det, som du säger, man krossar inte på samma sätt längre. I alla fall 1-0 mot Palace häromdagen. Och, ja, men hemma på Etihad så känns det vattentätt att spela City minus 1,5. Och även jag har faktiskt en liten specialare här som jag tänkte bjuda på. Då går man in på, vi är inne på Expect då, som ni kanske ser. Man går in på Expect specialer. Så hittar vi här City kvalificerar sig, alltså att man går vidare från dubbelmötet, och över 5,5 skott på mål. Vi får 2,25 på den. Det är ungefär 25-30 punkters värde. Så att den tycker jag också man kan spela utöver City minus 1,5. Den tycker jag låter fint. Det låter fint, jag håller helt med. Andra mötet har vi Porto är hemmalaget, men man tar emot Inter. Inter som vann första mötet med 1-0. Porto får jaga lite underläge här. Har vi någon take på den här matchen riktigt, Axel? Jag såg faktiskt Inter i häromdagen mot Spezia. Man förlorade med 2-1 och man pressade på hela matchen. Man hade tunga gubbar där framme med Lukaku och Cech, och det var jäkla anfallsmur där framme. Men man gjorde mål på straff ganska sent. Sen ännu senare så tog Spezia ledningen.
även de på straff då och förlorade med 2-1. Men jag tycker det är ganska klurigt möte det här. Jag vet inte riktigt hur jag ska. Porto har man ju inte samma koll på. Man följer ju inte, i alla fall inte jag följer inte portugisiska ligan så slaviskt då. Men otroligt hemmafacit i ligan. Men hur löser de inte matchen? Ja, tufft som sagt. Men skulle jag vara tvungen att välja sida hade jag nog ändå valt Porto-sidan. Det var en tight första match som inte vann med 1-0. Men det var ju för att de fick spela sista kvarten 11-10. Att Otavio drog på sig rött kort. Avstängd nu då, tyvärr, för Portos del. Men det var en väldigt jämn match. Nästan så att Porto var det något bättre laget. Och nu har de hemmaplan, hemma starka. Svår match. Ja, verkligen. Jag vill inte heller någon super take på den här matchen, men jag har faktiskt återigen en specialare att bjuda på. Och ni hittar dem återigen på samma ställe, expect specialer. Och det är faktiskt ännu lite mer värde i den här specialaren. Det är lite till och från med de här specialarna, om det är värde eller inte hit och dit. Men den här omgången har vi fått två med värde. Och specialen jag har plocka fram nu är Inter avancerar, alltså att man går vidare från dubbelmötet, över 1,5 mål i matchen och över 3,5 kort. Och det är faktiskt ett ganska högt värde, 35-40 punkter ungefär. Så att den tycker jag är klart godkänd. Det är nästan ett måste-lir då. Så tisdagen innehåller alltså två specialer, bägge hittar på expect specialer, och Manchester City minus 1,5 då till två gånger pengarna som det är just nu. Det är de vi gillar. Men i det här magasinet tänkte vi även trycka oss igenom onsdagsmatcherna. Och vi har väl riktat lite extra fokus på Real Madrid mot Liverpool. Där det varit en kanske inte ett helt väntat resultat i första mötet. Nej, det blev ju inte det. Väldigt svårt att veta lite grann vad man har Liverpool. Det är helt omöjligt egentligen. Jag vrider och vänt på den här matchen och Real Madrid givetvis stora favoriter, men jag kommer väldigt väl ihåg att de hade 3-1 mot Chelsea förra året och åkte hem på hemmaplan och helt plötsligt låg de under med 3-0 innan Benzema till slut löste det där i en förlängning. Och alltså Liverpool har ju i sig att göra 3 mål, det är ingen snack om saken. De gjorde 7-0 på United. Sen följde de ju upp det med att få 1-0 mot Bournemouth, en helt orimlig match där jag inte riktigt, där inget stämde för dem. Jag vet inte, det känns som att det är såna här matcher de behöver för att liksom få upp intensiteten som inte fanns där mot Bournemouth. De blir bättre mot bättre motstånd av någon konstig anledning. Börjar få tillbaka lite spelare också, Diego Jota, Firmino. Det finns ju bra tryck och jag tror och hoppas att Klopp någonstans tro på det här och ställer ut den här elva som kan göra 3-4 mål. Sen om de lyckas med det är en annan sak, och de kommer ju nog bli rätt sönderkontrade när de går för det. Men jag har valt att spela över 3 mål i den här matchen till 1,97 hos Pinnacle. Och den gillar jag. Visst kan matchen dö om det står 0-0 ett tag och båda lagen fattar att det är inte värt någonting. Men nej, jag tror att Liverpool kommer ge det här ett försök och att det kommer antingen gå till ena eller andra hållet med mål. Jag gillar verkligen över 3 här. Ja, nej, men det är väl inte så mycket att säga om. Jag förstår inte heller riktigt. Förlorade först 5-2 mot Real. Sen en dryg månad. Nej, inte ens en månad, 2-3 veckor efter slår man United med 7-0 för att veckan senare förlora mot Bournemouth med 1-0. Så att det svänger fort i hockey sägs det, men även hos Jürgen Klopp. Och över 3 mål, 1,80 har ju droppat rejält egentligen. Så det är inte så mycket att göra åt. Men jag tycker också att det är väl klart den sida man ska lägga sig på. Det finns väl ingen annan tanke än följfart framåt för Liverpool. Det är väl det finns ju inte så mycket att säga om det egentligen. Det är väl bara följfart framåt som gäller. Sen har ju Real Madrid dragit snabba spelare som Vinicius Junior och Rodrigo och så vidare, som kommer kunna utnyttja att Liverpool blir enormt framtunga då. Och
sätter jag tror åt mål åt alla möjliga håll. Det blir en sån typ av Hawaii-fotboll hoppas jag på i alla fall. För att, det är jag med. Och oavsett mål så har inte Liverpool varit det starkaste försvarslaget på ett tag i alla fall. Så Real ska nog kunna skapa fram lite målchanser oavsett. Benzema är tillbaka också, ska nämnas. Ja, även det. Det är väl en enorm boost. Ballon d'Or-vinnare liksom. Men det är väl där vi lägger oss på över 3 mål. Den har ju droppat lite som sagt. Men annars skulle jag faktiskt kunna ta lite vågad och lägga mig på Liverpool-sidan. Jag tycker att det brukar ändå vara fördel de som går framåt. Real Madrid har nog inte pratat så mycket offensivt inför den här matchen. Det är väl mer bara att stänga ner egentligen. Och man är väl nöjd med 0-0 såklart. 100%. Och jag tycker att det brukar vara lite fördel i lag som jagar. Och det är ju 2 rätt jämna lag. Liverpool var ju favoriter på hemmaplan då. Så det är väl inte mycket att snacka om. Så att jag tycker Liverpool, pengarna tillbaka vid oavgjort, är helt okej också till 2-0-8 där. Då har vi tagit en 4-5 spel. Ska vi nämna någonting om Napoli mot Frankfurt? Det är väl inte så mycket att säga om. Napoli led med 2-0 från första mötet. Känns ganska avslaget på förhand tycker jag i alla fall. Napoli har varit otroligt bra hela året. Och Frankfurt har ju varit mindre bra både i ligan och nu i första mötet då var det inte heller mycket att hämta. Jag har inget spel här riktigt, men Napoli löser väl där tänker jag. Ja, framförallt när man såg första mötet. Napoli hade en XG över 3 borta plan mot ett Frankfurt som hade ungefär 0,5. Det var ju en rejäl klassskillnad och det blir svårt att se hur de ska ta sig an den här matchen, båda lagen. Jag kan tänka mig att spela Napoli kanske, om de ställer ut bästa tänkbara. De är ju så mycket bättre just nu. Jag tycker kanske öven kan vara lite intressant här. Frankfurt gör en del mål framåt i ligan. Och Napoli kommer göra mål. Frankfurt måste gå framåt, det kommer bli ytor. Även om jag inte tror att de kommer vara spelförande och skapa några chanser, så är det nog hög chans att de går bort sig. Och vem vet, kanske får in en boll. Över 2,5, 1-3 är väl helt OK, men det är väl inget vi bokför riktigt. Snabb recap då. Då har vi Manchester City minus 1,5 imorgon. Vi spelar in där på måndag eftermiddag, så att imorgon tisdag då. Inter Porto, där bjöd jag på mina specialer då, till bägge matcherna som ni återigen hittar på Expect specialer. Och sen har vi ju onsdagens stormöte mellan Real Madrid och Liverpool på Bernabeu. Det blir otroligt häftigt att se. Över 3 mål är vårt tips där. Jag flikade även in lite grann på Liverpool-pengarna tillbaka vid oavgjort. Men över 3 mål är väl huvudtaken på det, tänker jag. Med det så tänker vi väl inte så mycket mer för den här rundan, Axel. Det ska bli otroligt spännande att kora några kvartsfinallag och komma in i sluttampen i turneringen. Då är det mycket, mycket stor match att se fram emot. Jag håller med och jag hoppas vi får lite spänning i de matcherna som är, att Liverpool kanske kan få en 2-0-ledning efter en halvtimme och få lite hugg. Ja, det har varit magiskt att se. Men vi ser i alla fall fram emot det här och stort tack för att ni har lyssnat på det här, och mer speltips finns på hemsidan länkad i bion. Tack för det här.